Då kör vi väl till Halmstad då då. God morgon allihopa. Kolla, sol. Vad skönt. Men nu är det så här att jag har liksom en grej här nu för er här som ni måste skriva i kommentarerna. Okej, nu är det så här att jag testar mitt gamla objektiv, vänta, för att få lite mer distans mellan kameran och mig. Så om ni tycker det här ser lite bättre ut, kommentera det, eller om ni vill ha den andra. Den andra är mycket bättre i själva allting, den har så här stabilisator och grejer, men det har inte denna. Men problemet är att den är så jävla lång så den kommer för nära ansiktet, men ni förstår vad jag menar. Så kommentera det nedanför vilken ni tycker ser bäst ut, detta eller den andra. Och minns inte hur det ser ut så får ni gå tillbaka till de andra, kolla. Men nu är det så här att jag sa ju till er att ni skulle kommentera vad det dummaste ni har gjort. Så innan vi börjar den här dagen så ska vi faktiskt kolla vad ni har gjort för dumma grejer. Okej, vi har från Terr. Det dummaste jag har gjort, det är nog spela och spendera pengar på Fortnite. Hede Invall 22, förlåt om jag uttalar ditt namn fel. Och jävla vad långt. Och här, okej. Nu blir det storytime. Det dummaste är nog en gång när jag var på en sån här inte så stor, men rätt så stor lekstugetak. Som var till småbarn på dagis. Det var okej, man fick liksom göra det. Men så skulle jag vara lite cool för mina kompisar, lova. Och drog en sidekick med skateboard antagligen. Och egentligen så kan jag inte ens landa en sidekick på studsmattan. Men jag skulle vara cool och göra det, gissa vad som hände. Ja, jo, jag skadade mig. Vilken fejboys, men det är det dummaste jag gjort. Du, fy fan. Ja, det är sjukt. Okej, sen har vi Vincent Persson. Det dummaste jag har gjort när jag var liten var att åka hem från fritids. Fast jag inte fick det, alltså med taxi då. Trivs inte på fritids. Det hade jag också gjort. Jag hade gått hem till och med. Lovisa Lilja. När jag var liten gjorde det igår. Okej. Okay. Jag klättrar på saker till exempel som soffa i fönstret, hyllor, disco, skruvar i väggen. Oh, what the PS, jag är kort. Idag klättrar jag på en sån här gammeldags vadå? Och för att jag ramlar ner bakom, jag kom inte upp för att jag fastnar med foten under soffan. Ah, soffa. Men jag kollar på YouTube-kanal LOL du bästa. Ah, tack som fan. Det är du med. Det är ni med, rättare sagt. Ando. Det dummaste jag gjort är att ramla från en garderob och ramla på en soffkant med huvudet först och ha 15 stygn i huvudet. Ej, mannen, du är fan du. Vi är kompisar. Du har stygn dock. Jag har ju inte stygn, men jag har typ. Och sen så svarade de som jag träffade på Bildtema. Jag kan inte ens tyvärr uttala era namn. Bashirovic, var det rätt? Och sen var det Eliando. Eliando. Men ja, det var kul som fan att träffa er. Tack som fan för att ni kom fram. Gigs. Ja, det dummaste jag har gjort är att spendera 400 på Fortnite. Ja, men det sa jag väl fan precis. Nej, det var det inte alls det. Okej. Det dummaste han har gjort är att spendera 400 på Fortnite fast han inte fick. Fy fan. Ja, det var i alla fall det ni hade kommenterat nu i alla fall. Jag ska åka in till Halmstad för jag behöver kolla om jag har fått post. För jag tror inte min adressändring har ändrats ännu. Sen tror jag att de har någon sån här, vad heter det? Food festival i Halmstad tror jag. Så jag tänkte jag skulle gå dit och kolla. Men i alla fall, glöm inte bort att lämna en like, kommentar och subscribe om du... subscribe om du är ny på kanalen. Men det viktigaste av allt just nu från den här videon, det är... det är att ni lämnar en kommentar, jag kan inte ens prata så här. I alla fall att ni lämnar liksom en kommentar nu. Ifall det här objektivet är mycket bättre. Eller det andra är bättre. Gud. Ja, det har liksom blivit en tråkig grej här nu va. Ni vet i den förra videon där jag bröt mitt fiskespö. Yay! Men nu är det så här att jag ringde ju faktiskt en sån här fiskebutik. För att kolla ifall det fanns den där lilla delen som gick sönder. Jo, den finns! Men inte på mitt fiskespö för det är för gammalt. Så jag måste köpa ett helt nytt fiskespö tack vare det. Så nej, det är ju skittråkigt. Jäkla skit. Ja, men i alla fall nu vet ni det. Så jag behöver köpa ett helt nytt fiskespö tack vare det. Det är väl ganska segt. Men det får ju bli ett nytt fiskespö senare då antar jag. Jaha, då kör vi väl till Halmstad då. Fan vad trevligt. Jävla fint. Nu kör vi. Men jag måste in på McDonald's för jag behöver en cola först. Fan vad gott. Jävla dyr cola dock. 15 spänn för mellan cola. Det är helt sjukt. Ja. Mot
Halmstad! Så, under hela mitt liv har jag väntat på den här möjligheten. Nu kör vi gubbar! Nu kör vi gubbar! Äntligen, nu kör vi upp! Nej, det gör vi inte alls till nu. Ja, men kör då! Men nu kommer vi... Fan alltså! Alltså folk vet ju inte hur man kör. Det är ju helt sjukt. Jag vet inte hur många gånger jag väntar på det jävla gröna ljuset nu. Jag har inte fått någon post. Hur fan är det möjligt på en hel vecka? Va? Det är ju helt galet. Vi får vänta och se om vi får några fina påminnelser nu istället. Det kan ju vara trevligt att se. Betala lite extra. Vad gött! Det är så mycket folk i stan. Så, nej, tror inte det va. Så jag kommer nog antagligen göra sån här cinematics på allting. För det är så mycket folk och så mycket gott. Så jag vet inte ens vad jag ska ta vägen. Så jag kommer äta en jävla massa och så kör vi cinematics på hela skiten. Och så får ni helt enkelt se hur mycket jävla, alltså det är så mycket gott. Så kör cinematics och så får ni se allting som finns här. Sån. Men fy fan vad mycket folk. Herregud, jag fick inte in min kamera någonstans typ. Jag fick typ 3 klipp. Det var allting jag fick typ. Det var ju ingenting jag hade tänkt mig en världens cinematic. Men det gick inte. Alltså det var så mycket folk. Herregud, och jag hatar mycket folk på samma ställe. Det är ju inte nice. Alltså nu är frågan, vad ska vi göra nu? Men alltså jag försökte, men alltså hade jag tryckt in min kamera överallt så hade jag antagligen fått någon armbåg i ansiktet eller någonting. Men det hade säkert ni tyckt var kul, eller? Så här roligt att se på film. Åh herregud, ska du inte byta fil typ idag? Alltså det fanns inte jättemycket där borta egentligen. Det var typ det jag filmade och sen en jävla massa korv och skinka stånd och sånt. Så där i alla fall, nu är vi hemma och jag tänker faktiskt så här att jag ska sola nu. Och det är allting jag ska göra tills solen går ner. Så tack för att ni kollade på den här videon i alla fall. Och ni får helt enkelt ta det skitbra tills nästa gång. Och har du inte prenumererat än så prenumerera. Annars jag vet inte, missar någonting. Sitt ett skit för solen är rakt i ögonen. Men i alla fall, ni får ha det skitbra. Så ses vi i nästa video. Peace out.